31 och 16 visar att vinkeln x är lika med 55 grader. Ja, om vi delar den här triangeln då, är fyrhörning i två, så har vi två trianglar. Så har vi 2 multiplicerat med 180 grader är lika med 360 grader. Och vår motivation, vinkelsumma i en triangel är 180 grader. Det är därför vi har 2 trianglar där. Då har vi 105 grader adderat med, den här är rätvinklig, så har vi 90 grader adderat med 2x adderat med x är lika med 360 grader. 195 grader adderat med 3x är lika med 360. Nu är det bara ekvationslösning. Minus 195 grader, minus 195 grader, så har vi 3x är lika med, då blir det 5 och sen det blir 15, 6 och sen blir det 2, 165. Dividerar vi med 3, dividerar vi med 3, så har vi x är lika med, 16 dividerar med 3 är 5 och sen resten är 1 och så har vi 5. Så blev det 55 grader som de vill att vi skulle göra där.